Den svenska skolan är en skola i förfall. Högerns skolpolitik har lett till en skola inriktad på vinster och profit istället för vad den ska vara inriktad på, våran utbildning. När vinstintresset får bestämma får våran utbildning lida. Genom friskolesystemet och genom det så kallade fria skolvalet har vi elever blivit handelsvaror och profitmöjligheter. Skolsystemet handlar inte längre om att ge oss bästa möjliga utbildning, utan istället handlar det om att ge skolornas ägare vinster. Tyvärr är läget inte bättre i de kvarvarande kommunala skolorna. Friskolesystemet och konkurrensen tvingar dessa skolor att konkurrera och skära ner i all verksamhet. Med föråldrat material och allt färre lärare blir undervisningen allt sämre. Friskolesystemet förvärrar också segregationen och skolan blir allt mer en sorteringsanstalt där de som har de bästa förutsättningarna och med fullt stöd hemifrån favoriseras. Det är dags att säga ifrån och det är dags att kräva vår rätt till en bra och likvärdig skola för alla. Vi är revolutionär kommunistisk ungdom säger nej till friskolor. Förstatliga istället skolan. Ut med kapitalismen ur skolan och för en likvärdig, avgiftsfri och bra skola för alla. Stora klasser, nedgångna lokaler och gamla skolböcker är ett resultat av åratal av nedskärningar. Istället för att satsa på den kommunala skolan har politikerna använt försämringarna som argument för friskolor. Företag tillåts nu göra vinst av skattepengar, bland annat genom att försämra kvaliteten på undervisningen. Pengar som skulle kunna användas för att rusta upp de kommunala skolorna. Den svenska skolan går från att vara en enhetlig utbildning till en sorteringsanstalt där elever fostras till lydiga arbetare. Överklassens barn erbjuds en bra utbildning, medan arbetarklassens barn bara får lära sig att göra som de blir tillsagda och inte tänka själva. En tendens som förstärks av borgerliga lögner som sprids i skolan. Gymnasiets praktiska program ger inte längre högskolebehörighet. Detta stärker klassorteringen, försämrar för arbetarklassens samhällsdeltagande och försvårar omskolning. RKU arbetar för att även arbetarungdomar ska gå i en skola med utbildade lärare, mindre klasser, bra skolmat och aktuella läroböcker. Skolan ska förbereda för deltagande i samhälls- och arbetsliv, inte spela ut elever mot varandra i någon betygstävling. Vi i RKU säger, förstatliga skolan, förbjud friskolor, likvärdig och kostnadsfri utbildning för alla. Betald praktik på de praktiska programmen. Gratis körkortsutbildning på gymnasiet. Det är dags att säga ifrån. Och det är dags att kräva vår rätt till en bra och likvärdig skola för alla.